Då ska vi se. Vi betraktar den här jämvikten. och så sen har jag Delta H är lika med 178 kJ för reaktionen till höger. Och Eftersom Delta H är ett positivt tal, då är den här reaktionen endoterm. Så det gör att jag kan skriva om den här som N2 i gasform plus O2. Gasform. Sedan så lägger jag energi här. Så. Eftersom Delta-H är positiv så hamnar energi på vänstersidan. Det krävs energi för att den här reaktionen ska ske. Och så sen så är det två NO i gasform. Så där. Och utifrån den där reaktionsformen då så kommer jag att svara på de här olika eh, Jämviktsförändringarna. Och först i A. här Då Och då är det O2. Det har försvunnit en 2 här. Ökad O2-koncentration. Hur påverkas jämvikten då? Ja, om den här koncentrationen av O2 ökar så brukar jag resonera så att den här sidan blir tyngre. Den här sidan blir större. Och för att då jämvikt återigen ska råda så måste det som finns här på vänstersidan övergå till högersidan. Så vi har Chateliers princip här. Så det som finns här på vänstersidan går över till högersidan. Så jämvikten förskjuts höger. Så hur påverkas jämvikten av ökad koncentration? Jo, jämvikten, vi skriver här då i A jämvikten förskjuts åt höger. Så